Kära studenter. Nu är era 3 år här på Agnebergsgymnasiet till sin ända. Och jag som kommundirektör förväntar mig nu att ni kommer vara goda medborgare, medarbetare och medmänniskor utifrån den fantastiska undervisningen som vi har bedrivit här på Agnebergsgymnasiet. Nej, det här. Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångon upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångon upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Svett i lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångon upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.